Ja, det är Vigeborn som är snabbast upp för Tobias Andersson. Sen har vi Jonsson på tredje och Karlsson är med. Bygger upp en lucka så är fåan något bekymmer med bilen igen. Tobias Andersson väljer avbryta. Vigeborns bil, nej den går inte alls. Då är det Bo Karlsson som tar över ledningen istället för Kristoffer Jonsson. Nu kommer Vigeborn igång igen. Ja, vad synd. Tappar han sin ledning där. Se om man kan komma förbi och komma i kappen här framme. Och Karlsson, Kristoffer Jonsson. Greta 2, Vigeborn 3. Ja, Jonsson ligger ju verkligen i slagliga gärna utan att alternativet, och det har inte ju Karlsson gjort. Han har ju inte så långt fram till honom, utan det ska kunna gå och ta sig förbi där. Och så går in på alternativet här på sista varvet. Bryter de ut lite bägge två där. Det kommer nog bli Bo Karlsson som tar 7 poäng i det här hitet. Jonsson är uppe och klättrar, så får Vigeborn problem med bil igen. Tyvärr delar upp totalt för honom nu. Ja, nej, det var inte Vigeborns dag idag. Blir det Bo Karlsson som tar 7 poäng istället då. Jonsson som tvåa.